Hej, jag heter Claes av Geijerstam. Min stora dröm har varit att försöka svepa en flaska vin på 15 sekunder. Säg det. Hallå där. Hallå. Hej. Hur står det till? Tja, det är bra. Tjena, tjena, Fredrik. Tjusigt klädd du är. Du är väldigt fint klädd. Du, får jag mycka på dig som det så fint heter? Det här din dröm som du ska låta realisera idag. Hur länge har du haft den? Ja, den hänger faktiskt med ifrån... När jag hoppade av gymnasiet faktiskt, så lyfte jag till Paris för att hitta mig själv, som det heter, tillsammans med en kompis. Ja, vi hamnade lite snett där från början, under Pont Neuf, och vi sov under broarna och uteliggarna pissade på oss. Bokstavligt talat alltså. Man vaknade så stängt i ansiktet så här bredvid. Water sports. Vi tänkte att vi skulle ha någonstans att bo, och så hittade vi en snubbe som gick och lallade där, som pratade svenska. Så vi fick bo hos honom, och han... Söp till varenda dag. Varje dag. Men han svepte en vinare på 15 sekunder. Han gjorde det? Ja, han gjorde det. Var han igång sen då? Ja, då tyckte han att det var bara en början, grabbar. Nu super vi till lite grann. Har du sen dess någon gång pissat på en uteliggare? Nej. Men det här med vinare, dricker du mycket, Klabbe, annars? Normalt sett? Ja, jag dricker rätt mycket. Jag är inte någon vinkännare eller är kunnig på något sätt. Men jag uppskattar. Men hur ska du säga, jag är inte alkan på något sätt. Vi går in och ser för det vinare. Bing, bing, bing. God dag och välkomna. Hej. Kan du kika lite på vinlistan kanske? Absolut, det är den jag vill se. Tack. Har du några specifika tankegångar kring det här? Egentligen skulle man en lätt slunken Valpolicella så här, men det är lite fegt, något kraftigt Amarone. Ja, men Amarone. Säg mig ingenting, men det är nog Jag tar tid för säkerhets skull, och 15 sekunder är något slags mål. Okej. Okay. Mm. Var det Amarone där? Ja, bing bing. Det här är lite kul. Det är första provsmaken alltså. Ja, jag testar så här. Ja. Yes. Nej, grabbar. Nu super vi till lite grann. Kör. Kom igen nu då, Klabbe! Kom igen, Klabbe! Så ja, du snurrar och så tänker du på... Åh, vad härligt! Kom igen, Klabbe! Fortare! Det ser ut som du har blivit... Nej! Det ser ut som att du har blivit slagen på käften! Kom igen, Klabbe! Klabbe! Vi måste sätta det tom! Fortsätt! Klabbe! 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 Upp Grattis, grabbar, ändå får vi säga. Väldigt bra gjort. Bra jobbat. Vill du sitta kvar ett tag? Jag vill ha ostbricka. Ja, vi löser det. Vi löser det här med en annan kändis. Tack. Sitta här och ta det lite lugnt. Ha det bra, grabbar.